Här måste du ta av dig skorna, Jimmy. Nej, jag vet inte. Ta av dig skorna. Alice också. Nej. Nu är det snart dags för sprutan. Hon precis värkt och mätt Alice. Hon ligger jättebra till på kurvan. På sin kurva. På min kurva. Nej. Har du spring i benen? Måste du springa runt lite innan? Kommer du inte kunna göra det här efter att spruta i låret? Då ska vi börja med... Hon bara, ge mig spruta. Den är inte, det blir värre. Ja, vad duktig du var. Först klippa dina naglar idag. Nu är det. Ja. Alice var duktig på att ta sprutor. Hon skrek ju, men vem hade inte gjort det? Jo, det får man ju räkna med. Ja. Nej, det känns inte dumt att man gör det, för man tar ju ändå vaccination för deras skull och för att ingenting ska hända. Alltså, något mer allvarligt ska hända. Men det känns ju lite... Alltså, det gör ju lite ont. Man får ju typ lite självryckningar i benet när hon får de där sprutorna. Alice är lite hängig. Du är lite trött, eller hur, gumman? Hur går det för dig? Nej, vänta. Vad gör vi vaken klockan 4, Emil? Alice har fått feber av vaccinet. Jola, du visste. Det är jättevarm, gumman. Vem ska gå upp med dig? Mamma. Vad är det? Alice har smittat mig nu. Sluta! Ring 112. Här, få glass. Vad sa BVC till oss i fredags? Att vi inte skulle ge henne så mycket sötsaker. Men vadå glass? Det är sommar. Och hon har feber. Jättebra med glass för henne. Hur är det? Får du suga på tummen? Mums.